Hej och välkomna till Folkkyrkans videoblogg. Vi är inne i Matteus 24 och kommer fram till vers 18. Och här är råd som han ger till de kristna. Att vad som gäller när de ser arméerna omringa Jerusalem. Den som är på åken ska inte vända tillbaka för att hämta sin mantel. Alltså om du är utanför staden ska du inte springa tillbaka in eftersom staden kommer att förstöras. Och så säger han, ve dem som väntar barn eller ammar i de dagarna. Det här handlar ju om att svälten så småningom blev så svår inne i Jerusalem. Den blev så svår så att de som ammade barn och fick se sina barn bli slitna ur famnarna för att andra skulle kunna suga åt sig det som brösten gav oss. Så svår var svälten i Jerusalem. Vilket vi kommer tala lite mer om så småningom. Så att vänta barn eller amma i de här dagarna skulle vara fruktansvärt då. Be att ni inte måste fly under vintern eller på sabbaten. Sabbaten finns ju inte kvar längre. Det var ju knutet till det gamla förbundet. Och en sabbatspromenad var ungefär 1200 meter. Bröt du mot att gå, alltså gick du längre än 1200 meter, så de som såg det bryta, de förde tillbaka dig in i Jerusalem, till templet, för du skulle ställas till rätta. Och vad händer om du då var tvungen att fly på sabbaten? Ja, du skulle säkert behöva springa mer än 1200 meter. Så det är vad detta handlar om, att det är bara tillåtet att gå 1200 meter på sabbaten. Så det finns en risk att du åter måste in i Jerusalem trots att du försöker fly därifrån. Så imorgon fortsätter vi med resten av, eller några till av de här förutsägelserna. Tack så mycket.